Tjena, tjena! Välkomna till Firemike. Och jag har ett gott, härligt paket idag. Så vi kan kolla på. Och det är som vanligt från Wish. Men jag tror det är något smycke, men hur det ser ut, det vet jag inte. Vi får se när jag kommer in. Här har vi någonting. Det var allt vi hade i den. Då får vi se. Lyckas få upp den här lilla plasttjosan. Ah, det var två stycken i samma. Oh. Där är strassringar och så en stor sten uppe på. Och en med bara massa stenar. Jag lägger in i bild så får ni se dem på riktigt. Så, här var gärna. Men man ska ha små fingrar på de här. Men det är ju mycket enkelt. Det är 10 av 10 för dem, helt klart. De är skitsnygga. Och ni får ha det riktigt, riktigt gott, så ses vi i någon annan video. Ha det bra så länge. Tjingeling!